Jag är ganska bestört över att vi har en statsminister som inte ångrar nedläggningen utav kärnkraftverken. Och som inte ser att det var framdrivet utav de politiska förutsättningarna. Jag har läst om många väljarbrev, tagit del av de många samtal med människor som vädrar. Snälla, gör något. Och jag tror att de som inte har vuxit upp i en familj där några hundra lappar hit eller dit kan vara fullkomligt avgörande för att slå sönder hela familjens hushållskassa förstår inte vilken fruktansvärd ansträngning det här är för många familjer. Jag vill ha ihjäl en av Magdas många myter som hon sprider. Och det handlar om detta med Putinpriser. I vintras så hade en pensionär vid namn Henrik högre, större elräkning än hans pension. Hela hans pension. Jag vill gärna veta vad statsministerns svar är. Varför ångrar ni inte nedläggningen? Och vad är beskedet om hur det ska gå till framåt? Det finns ingen långsiktig lösning alls. Makten har gått snett. Den här regeringen har tappat bort sig när man inte lyssnar på sin egen befolkning. Vi låter Magdalena Andersson svara på den här kritiken. Ebba Busch tycks ju glömma att vi har ett krig i vårt närområde. Det här var innan kriget. Du kommer inte undan här. Det här var innan kriget som pensionärerna inte klarade av att betala elräkningarna. Det är helt korrekt.